Ser ut att bli en fin dag idag. Idag har jag fått sällskap tidigt på morgon. Alltså på det här placet, där har vi med oss en egen kock. Och nu håller han på att fixa frukost. Och jag tror att det blir vadå? Det är lite hembakt bröd, gröt, ägg. Ja, typ. Super. Ja. Jag sitter här och har tagit en paus i tvättandet av bryggan. Och jag sitter och funderar på om vi verkligen gör rätt det som vi har planerat att åka till Emanuel och Ingrid. Vi tänkte ju att vi skulle åka ifrån Södertälje och till Ingrid och Emanuel då. Men det är ju egentligen att tänja lite grann på reglerna och jag vet inte hur solidarisk och så man egentligen ska vara. Märkligt, man ser de sista bräderna här. Men jag måste ju skydda mig för jag har ju den där bak i rumpan. Blåare i himmelen så här kan man ju inte tänka sig faktiskt. Nu är jag så här skönt trött i kroppen. Nu ska jag lägga mig och sova middag tror jag. Vid dagens slut och efter mycket funderande under dagen med, när jag håller på att skrapa och tvätta så har jag ändå kommit fram till att jo då, vi åker till Emanuel efter vi har varit hos Jessica. För vi kommer ju att hålla oss undan. Vi kommer inte att utsätta varken oss själva eller någon annan för någon fara. Så, då avslutar vi den här dagen.